det var mer. Jag vill det. Ja. Jag kan byta bild så. Ska jag ta den? Kör du. Ja, alltså Sjöfartsverket, vi sjömät ju som aldrig förr i alla fall, kan jag säga. Och det är ju bra. Vi har ju någonting som heter, vi sjömät i någonting som heter Helcom. Och det innebär ju att vi ska mäta alla transportvägar kan man säga, för handelssjöfarten som ska vara mätta till 2020. Och man ska uppnå någonting som heter FSIS 44, den svensk-finsk standard för hur sjömätning är till. Och det här är ju egentligen bara lite siffror. Det kanske inte ska vara jätteintressant, men det sjömäts en hel del som sagt. Det har vi fått mycket EU-medel för de senaste 4-5 åren egentligen. Som har gjort det möjligt. Ja, absolut. Vi har ju aldrig sjömätt så mycket som vi gör nu, kan man säga. Ska jag köra? Ja, jag kör. Ja, så först nu tänkte vi dra lite om vad vi har gjort under fjolåret så att man vet vad händer med vår data och vad... Ja, då är det ju bland annat då att vi jobbar med en ny referensnivå i vår sjökorts, eller i vår SIK-bas som är databasen som vi genererar alla våra tryckta och digitala produkter ur. Och tidigare så precis som vi hörde tidigare här att man hade ju ingen digital data och sen började man digga. Och precis så var det för oss. Vi digitaliserade analoga underlag och då relaterar ju varje specifikt sjökort till ett år när produkten togs fram ursprungligen då, i en medelvattenyta. Och det är det vi jobbar nu för att ställa till rätta. Det är ju lite vanskligt för slutanvändaren att är man uppe i Bottenviken så kan det handla om 40 cm som man ska räkna av på sina, som vi hörde tidigare här också med landhöjningen. Så man får räkna av 40 cm på en djupangivelse och det är ju inte sjösäkert om man inte är insatt i det här. Så att det är ett stort arbete som pågår och som förändrar våra produkter väldigt mycket. Mer än vad man kanske har sett de senaste 30-40 åren egentligen, i och med att det blir helt nya djupkurvor överallt. Och sen har vi haft ett stort arbete också med de nya havsgränserna. Och de gäller ju nu och finns fritt tillgängliga. Så det är bara att höra av sig till oss så levererar vi dem. Det största som har hänt där är uppe i Bottenviken så är en baslinjepunkt som är förflyttad 7 kilometer faktiskt. Så det är en väldigt stor skillnad just där. I övrigt så stämmer det ganska väl överens med den gamla. Åt vilket håll? Ja, vi har förlorat 7 kilometer. Som Finland vann på. Ja, det är väl inte förhandlat just den biten, men den baslinjen är flyttad också ursprungligen. Ja, och här är lite siffror då, hur de här mätningarna och allt vi gör, hur det påverkar vår databas. Så är det över 2000 uppdateringar i databasen. Det, siffran kanske inte säger så mycket, den inne, det är liksom allting från att man flyttar. Eftersom vi tar bort utmätning på vintern som kan skadas av isen, så när den läggs ut igen så får den en ny position. Då blir det en uppdatering. Så det kan vara sådana saker som görs liksom kontinuerligt, men det kan också vara att man sektorerar om en fyr eller någonting sånt och då blir det en uppdatering. Och det har då i sin tur genererat i nästan 1900 nya INC-celler, eller inte nya celler men uppdaterade celler också. Förändrade som om man kan få del av inom FUK. UFS-notiser
det är ju främst för den som faktiskt använder sjökortet för navigation. Så det är inte alltid den, det är liksom ett gang för vad som jag tänker mig för koanvändaren. Utan det är ju i regel farlighetsförändringar och sådana saker. Eller något muddringsarbete eller någonting som man behöver ha information. Och sen har vi den nationella strandlinjen då, som vi har arbetat tillsammans med Lantmäteriet. Den är färdigkarterad nu för kusten, men den finns ju inte än i våra produkter. Så till vänster där nere kan man se hur långt vi har kommit i sjökortsdatabasen. Och då har det ju varit prioriterat naturligtvis uppe i Bottenviken. Och sen västkusten, att det är så pass mycket gjort där. Det var lite där man började som en pilot från början. Så att det är Furusund och ja, det växer fram, men det rullar på. Det kommer ta flera år till. Är det hälften som är kvar? Ja, ungefär. Stockholms skärgård är ju mycket överallt. Men vi har ju kommit en bra bit på vägen där. Det kan man väl säga att Skåne, Halland och Blekinge där nere, Skåne och Halland framförallt, det gick ju relativt fort faktiskt. Det tog ju bara något år att göra hela det området i samtliga skador. Hur strandnära går det egentligen? Alltså, vi använder ju den strandlinjen som Lantmäteriet tar fram. Men sen tänker du på djupkurvor, ja, då är det ju 3 meters djupkurva som är vår strandnärmaste kurva. Man går inte innan det? Nej. Och karterar man även när det inte är sjöledet? Det gör vi inte. Efter 2020 när man är färdig med det här Helcom, då har man väl en plan på att man ska kartera all gömda och att så inte ingår i Helcom. Ja. Och det finns ju projekt för det också där man, som heter mätning på gömda vatten, där man har tittat på olika metoder för att kunna mäta. Som jag hörde lite tidigare, när man mäter med liven så är det ju lite problem med, för det är siktdjupet som egentligen avgör hur djupt man kan mäta. Men man tror att man ska kunna mäta ner till 10 meter kanske. Mm. Och sen ta resten med fartyg. Men det här vi diskuterade, det har varit multibin. Nu precis, där vi tittat på tidigare, det här den här, ja. Det är ju bara alltså, som vi kallar traditionell sjömätning med full bottentäckning och där man lämnar en garanti på att det är väldigt hög noggrannhet till skillnad från LIDAR som kan vara lite vanskligt. Vart var jag någonstans? Får jag fråga om nationella strandlinjen? Ja. Kommer den att bli en egen produkt eller kommer den att bli bara som en del i sjökorten? Den kommer inte att bli en egen produkt utan den blir en del av våra produkter. Ja. Och det är samma för Lantmäteriet? Ja. Ja. En del av fastighetskartan finns det med då. Mm. Det blir ett jävla pusslande när man ska hålla på att få ihop det här. Mm. Det är ingen som är sugen på att göra en heltäckande produkt. Det är bra affärer. Nej, men det här frågan också om kartering. Tänker du på mindre sjöar då i huvudsak eller var det grundare vatten? Ja, jag lider väldigt av att det inte finns någon djupvärden i sjöar. Ja, precis. Nej, men så är det. Vi har ju bara uppdraget att liksom förhandelssjöfarten och säkra sjöfarten. Och då är det ju där det bedrivs någon form av handelssjöfart. Och nu Vänern, Vättern, Mälaren, Hjälmaren, Dalslands kanal, Göta kanal och älvarna de är till Nordre Älv och ner till Göteborg. Men jag var i kontakt med Länsstyrelsen i Västernorrland. De själva hade sjömätningar på 600 sjöar. Mm. Det finns inte helt enkelt. Nej. Och sen finns ju som Hydrografika, de mäter ju en del sjöar. Och det finns ju även
egna mätningar så att säga. Crowdsourcat på mindre sjöar, men som sagt, vi har inte det uppdraget. Ja, det är lite om vad vi har gjort i siffror. Sen tänkte jag visa upp det här. Syns inget bra här, men vi bytte ju produktionssystem för våra sjöfartsprodukter under fjolåret. Där har vi inseglingen till Göteborg och där var det första kortet som kom ut ur nya produktionssystemet. Så det var lite darrigt i och med att vi hade haft det förra systemet från tidigt 90-tal och sen har det bara byggts på och utvecklats. Radius Vision som var det som var GIS-verktyget som, jag vet inte om det är någon här inne som har jobbat i det. Nej, det är en norsk programvara faktiskt. Det är väldigt lättarbetad, lite som Mapinfo. Och sen hade vi då Mercator för själva kartografin och ja, efterbearbetningen. Det är väl också lite tror jag, som Lantmäteriet. Och nu har vi gått över helt till Caris, heter leverantören, och HPD, programvaran. Jag tror att de har ungefär 90% av världsmarknaden på sjökortsproduktion. Så de är stora där, men de är nog väldigt små i GIS-världen i övrigt. Så, ja, men det blev väldigt lyckat och målet var ju att vi skulle ha ett 1-1 förhållande på gamla produkten och den nya. Just för att minimera det nautiska arbetet. Och om man tar som en fyrsektor och ledande ben och sådana här saker så är det är ju nautiker som har tittat på det och sagt att nej, men man behöver ha en så här lång sektor för att det på ett enkelt sätt ska gå att navigera i kortet. Och om man frångår det så då får man en jättetung belastning på nautikern som ska titta och granska den nya produkten. Så då genererade vi backdrops ur det gamla systemet, georefererade sjökortsbilder då, som operatörerna satt och sen bara ja, skapade den nya kartografin likadant ovanpå då, för att minimera det arbetet. Det kanske var ett större arbete för operatören än att bara automatgenerera någonting, men i och med att det här är ett juridiskt dokument som används för att föra fram en objektanker så tyckte vi att det var liksom bättre att göra det ja, likadant som föregående edition. Ja, sen har det kommit nya båtsportkort också under året. Det ja, går igenom lite produkter här sen. Men det händer väldigt mycket och bara på två år så är det, liksom ni ser här, ja, runt 500 förändringar i en E1 som häfte. Det är ju 16 stycken runt hela kusten. Jag kan säga att det var ju skönhet väldigt mycket just i Stockholm. Därför där har vi haft ett sånt här inte riktigt projekt tillsammans med Åland. Och där har skönhet egentligen alla Maxholmsleden. För där har man ju kommit på att där sitter ju när man kör trafik med betalande medborgare som, och de vet knappt vad de är och kör. Nej, precis. Och vi har ju tittat på röjspåren där och de har ju varit otroligt nära. Ibland kan man ju ändra hur man klarar sig som oljebor. Men de kanske känner till det på något vis. Ja, de går av gammalt hävd kan man säga, där det inte är några riktiga farleder och det kan vara dåligt mätt sent 1800-tal. Så att det har ju varit en väldigt säkerhetshöjande åtgärd. De mätningarna har inte hunnit ut i alla produkter än, för det är mycket jobb med att klina den här datan och generera nya kurvor och ta fram siffror och allt det här. Så att, men det man har hittat som har varit av fara för navigatören, det har gått ut i UFS-vägen, den vanliga kanalen till båtarna.
Men det kommer nu här under nästkommande år. Vad står UPS för? Underrättelse för sjöfarande. Det borde jag ha sagt. Vad är det då som ingår i FUK? Dels har vi ju en VMS-tjänst som, ja, jag vet inte, har vi några FUK-användare här idag som använder någon data från Sjöfartsverket? Nej, vi tänker oss väl att man främst använder det som en bakgrund för att presentera någon egen information. Ja, det är inte så mycket att säga om den. Den är kanske ålderdomligt producerad. De flesta VMS-tjänster idag genereras utifrån någon, alltså vektordata direkt. Men den här, vi har ju våran SIH-bas och sen genererar vi rasterrutor utifrån den då, beroende på skala. Och sen pusslas alla de här pusselbitarna ihop då, till en tjänst. Så att den kan upplevas ibland av användare som att den här är inte så, alltså, att det skulle vara dålig data i den, men då är det bara för att varje rasterruta, alltså man blir inte så flexibel i sitt zoomintervall och en ruta måste täcka in ett ganska stort zoomspann. Och då får man den här effekten att datat kan se lite fackigt och tråkigt ut, men det är inte en sämre data på något sätt, utan bara en annan teknik för att generera. Vad är upplösningen, är det djup? EU, ja, 2 decimeter ungefär kan man väl säga, har sett på FSIS 44 mätning. Ja, det är ju, alltså det går ju. Alltså det är ju den säkerhetsmarginalen som vi lämnar så att säga. Sen har inte jag den exakta precisionen i, men vi får ju, det beror ju helt på djupet som sagt, hur många mätpunkter man får, men alltså 10 mätpunkter på en kvadratmeter är inte alls ovanligt. Har ni problem med djup, med lösbottnar och sånt där som gäller? Otydliga ekon förekommer sånt? Ja, det där har jag jättedålig koll på faktiskt. Men vi har ju en backscatter blir det ju från sjömätningen som tas tillvara på till viss del. Men jag kan inte svara i detalj på det, men vi kan lämna en kontakt om det är intressant. Det var VMS-tjänsten och sen levererar vi ju S57-celler också, alltså vektordata med cellindelning. Den här cellindelningen kanske kan te sig lite konstigt för användare, och då beror det helt enkelt på att när den togs fram så hade man begränsad, i och med att det här är data som ska ut till fartygen som seglar, och ja, då satte man en megabyte-gräns på hur mycket data ett sånt där paket får innehålla som skickas. Så att de varierar väldigt kraftigt i geografiskt område då, beroende på hur geografin ser ut. Och just för stunden är det 579 celler. Det ökar hela tiden med någon cell per år så tillkommer det. Man får en bättre skala någonstans eller utvidgar någon handspecial eller så. Ja, och hur man använder det där sen, där har man ju data som man faktiskt kan använda till någon form av analys. Som Hans sa här i början så önskar vi att vi kunde erbjuda djupdata också, högupplöst djupdata, men vi är ju inte där just now.